Och välkomna till en podd om garn, avsnitt 29. Jag heter Stina och ni hittar mig främst på Instagram och där heter jag Bland barn och garn. Heter även Bland barn och garn på Ravelry. Det är ett nytt år med en massa nya stickutmaningar. Och jag ska börja med att prata om det jag har stickat klart sen sist och vad jag stickar på. Garnet jag fick i julklapp och så lite annat. Vi kör igång på en gång, tycker jag. I förra avsnittet, om jag inte minns fel, så sa jag att jag hade stickat på lite hemlisar. De ska visa idag. Och jag ska även visa en kofta som äntligen är färdig. Och vi börjar med den. Det är koftan i juni. Stickningen har ju varit klar ett tag. Och den visade jag upp för några avsnitt sedan, tror jag. Jag kommer inte ihåg vilket. Men äntligen, dagen före julafton, så fick jag tummen ur och sytt i knappar. Och panikblockade den. Knapparna har jag fyndat på Tradera för rätt så länge sedan. Superfina. Passar jättebra in i koftan. Och koftan är så himla fin. Det var nämligen så att när den var färdigstickad så blev jag lite misspepp av en orsak som jag ska berätta snart. Och det var det som gjorde att knapparna inte blev klara och den har bara legat. Sen kände jag ändå där dagen före julafton att fasen, imorgon på julafton så vill jag kunna ha en grå kofta på mig till min röda klänning. Och då satte jag fart med den här. Så nu är den klar. Äntligen. Och den är stickad i Jämtlands entrådiga ullgarn från Solkustens spinnverkstad. Linnea Öhman är det som har designat. Och den här ryggen är ju så fin. Helt, helt underbar. Och likaså resåren. Resåren svor jag fruktansvärt mycket över. Och det är tack vare en på stickcaféet som jag faktiskt bet ihop och gjorde färdigt den. Och det är jag verkligen jätteglad över idag. Att jag tyckte den var så himla tråkig och bökig är för att den varvar på 4 olika varv. Och jag lärde mig liksom aldrig vilket varv som var vilket. Eller lärde mig kunna se vilket varv jag var på. Men nu är den klar. Och jag kan faktiskt använda den. Det var väl lite där som jag fastnade i, att jag kände att jag inte skulle kunna använda den på ett tag. Men det går ju faktiskt att ha koftor öppna. Så därför kan jag använda den. Supernöjd är jag med den. Och det här garnet kommer jag definitivt att sticka mer i. Resåren är stickad med stickor 2,5. Kroppen med stickor 3. Förutom ärmarna där använder jag stickor 3,5. Och att jag stickar med mindre stickor på ärmarna är för att jag stickar ärmar hårdare. Så då har jag lärt mig att kör jag ett halvt nummer större på stickorna på ärmarna så blir det skitbra. Och det kan man nästan se. Axeln här är formad med hjälp av förkortade varv. Och där har jag använt stickor 3. Sen blir det här någonstans när jag började sticka runt. Så böt jag till 3,5. Och jag har tittat jättenoga och jag ser ingen skarv. Däremot på koftor och tröjor som jag inte har gjort så ser jag en tydlig skarv att det blir hårdare där man liksom börjar sticka runt. Så den är klar. Och nu till de här hemligheterna. Här har vi en hemlighet. Ett par superduper små sockor. De är pyttesmå. Jag har använt stickor 2,25 och jag tror att jag la upp 34 maskor i början. Och garnet är från Woolenvine Yarns. Det är hennes Blitz Space. Så det är lite glitter i det. Guldglitter. Det är fingering weight. Jag kommer inte ihåg vad färgen heter. Men den är lite brun. Och väldigt fin. Så ett par sockor med en matchande mössa. Som också är pytteliten.
Nu har inte jag så stora händer heller, så de är verkligen små. Mönstret här är Swirl Hat, tror jag att man uttalar det. Finns på Ravelry. Jag för mig att jag använde stickor 3 och att det var 80 masker kanske som man började med. Där omkring i alla fall. Pytteliten. Och så har jag stickat 2 par lite större sockor. Men fortfarande pyttesmå. Här har jag använt stickor 2,5. Jag har gjort mycket längre skaft. Jag har utgått från ett mönster som finns på Järbo när det gäller storlekar. Nu kommer jag inte ihåg vad det var för siffror på det mönstret. Men om man söker på bebis och sockor så ja, kommer man dit. Stickor 2,5 i alla fall. Och jag har för mig att det var 36 maskor som man började med. Sen har jag gjort den här med förkortade varv. För jag tycker att det passar min stickning bättre. I och med att jag alltid stickar sockor med magic loop. Garnet är Nordlys Viking. Nordlys från Viking, ett norskt garn. Jag har stickat ett par sockor till mig själv i det här och jag är inte ett dugg förtjust i det. Därför blev det bebissockor av det nu. Det är entrådigt. Jag upplever att det inte är så hållbart. De sockor jag har till mig, då har jag randat med ett annat garn för att jag tror att de kommer gå sönder annars. Men en bebis är ju inte uppe och går. Så då tycker jag att då kan man sticka upp där garnet på det. Så 2 par sockor. Pyttesmå. Och den här är ändå nästan klar. Se om det går att visa den. Stickdelen är färdig. Det saknas knappar. Ska se om jag kan vika till den. Nu känner jag att jag pratar jättefort. Hoppas ni hör vad jag säger. Så, en liten bebiskofta. Kan säga på den här, de sockorna, så kommer jag inte heller ihåg vad färgen heter. Här har jag använt stickor 3,5. Och den här var otroligt snabbstickad. På nyårsdagen så åkte jag och sambon och barnen upp till fjällen, till Sälen. Och så var vi där, så det var en måndag tror jag. Och vi åkte hem på lördagen. Och jag hann sticka den här i husvagnen utan problem. Och lite till. Jag har utgått från 2-trådars lilla kofta. 2-trådändars lilla kofta kanske inte till och med. Som finns på Järbo. Sen har jag gjort mina egna ändringar så att jag tycker de blir lite finare. Bland annat så vid ärmarna, nu ska vi se här, den här själva mittenraglan maskan, den har jag gjort i slätstickning, men maskorna bredvid har jag gjort rätstickning. Även sidorna gjorde jag i rätstickning. Och när jag stickade den så såg jag att det blev väldigt små knapphål. Pyttesmå, vilket jag tyckte var bra för jag visste ju att jag hade pyttesmå knappar låg hemma. Sen när jag kom hem så har jag letat efter knapparna och jag hittade till slut den påsen. Men då var det bara 2 knappar kvar. Och jag behöver 1, 2, 3, 4, 5, 6 knappar. Och så tänker jag lite och så kom jag på att, men just det, de knapparna använder jag till min larskofta. Så jag har inga knappar. Men som tur är så ska jag åka på fårfesten i Kil om några veckor. Så då ska jag kolla efter knappar. Det var lite bebissaker. Och det är den i juni som jag inte kan knäppa. Och det beror helt enkelt på att min mage börjar bli väldigt stor. För att jag har en bebis i magen. Så var det med det. Och det var lite hemligt sist, men nu är det inte hemligt längre. Så nu kommer det att bli mycket bebisstickning här. Det ska bli jättekul, men i början så var jag väldigt misspepp, för då var jag jättepeppad på att sticka koftor till mig själv och tröjor. Och det sket sig ju, kan man säga. För jag vill ju gärna prova allting under tidens gång. Och jag kommer inte vara gravid resten av livet. Så i höst tänker jag att då kan jag börja sticka koftor och så till mig igen. Nu
nu får det bli bebis och sock- och sjalstickning. Och till de andra barnen såklart. Ja, nu ska vi se. För första gången sedan jag började podda så har jag ett litet manus skrivet med grön penna, så ni ser inte. Men nu har jag i alla fall pratat om färdiga objekt. Då går vi till pågående projekt. Och den här projektpåsen har jag köpt av Hanna som har podcasten Rose Hipnitz podcast. Bor i Australien, så hon har sommar nu. Det är lite orättvist tycker jag faktiskt. Vi har liksom där jag bor knappt någon snö. Det är väl så där 1,5 centimeter snö på backen idag. Vilket jag tycker är jättetråkigt. Men här har vi en sjal i alla fall. Utav handspunnet garn. Just den här ullen har jag för mig var 100% merino. Det är min syster virkmamma som har spunnit åt mig. Jag utgår från mönstret Medvind som är av Klara Stickar på Instagram tror hon heter. Något sånt. Men jag gör den helt enfärgad just nu. Den kommer in två färger till som också är av handspunnet garn. När jag orkar så ska jag nysta det här rosa och köra där näst. Och därefter så avslutar jag med ett grått. Och den här hade jag tänkt skulle vara klar innan nyår. Men så blev det inte. Men det blev väl klart någon gång. Man ska inte stressa här i livet. Igår var det 20 Knut. Jag har fortfarande mina tantar kvar. De kommer väl ner någon gång. Mina julgardiner i köket brukar sitta till påsk. Så jag stressar inte. Absolut inte. Men de här är däremot stickat på. Nu kommer det barn. Ja, vad gör jag? Jag filmar. Försvinn lite. Stäng dörren och så försvinner du. Så. Det här är mina Espings också. Jag kommer inte ihåg hur långt jag hade kommit på dem sist. Men den ena är i alla fall helt klar. Undersidan skulle egentligen vara helt randig på längden. Men jag valde att skifta var tredje varv. För jag tycker det blir finare. Och de är så himla fina. Nu sitter lite hårstrån i dem också. Det flerfärgade garnet kommer från Limo Design. Färgen heter Stjärnsmäll och det är ett glittrigt sockgarn. Det enfärgade garnet. Hade jag banderollen låg på golvet. Är detta. Jawohl Superwash från Langyarns. Och det tog slut. Det är därför de inte är klara. Så långt kom jag. Hälen är klar och en liten bit på foten. Slut. Och jag har ingen lust att skicka efter bara ett nystan. Och i och med att jag har en del garn, fortfarande går på garndiet även detta år, så vill jag inte skicka efter mer garn. Min syster har detta garn hemma. Hon håller på att sticka på ett par sockor. Och jag ska få resterna. Jag hoppas det räcker. Annars så får jag köpa ett nystan på fårfesten helt enkelt. De här hade jag också tänkt skulle vara klart i nyår. Men garnet tog slut. Så därför är de inte klara. Men de är himla, himla fina. Har jag sytt själv. Och här är en bebisstickning som håller på. Och det här ska bli koftan Elis. Och här är ryggen och här är ärmarna som kommer ut. Och koftan Elis finns i denna fina bok. Koftan Elin finns också i den här boken, men nu gör jag en Elis. Mm. Det som är bra med en liten bebis, det är att jag kan sticka upp alla de här små resterna som jag har. Här, restgarn. Restgarn. Jättesmidigt. Det går ju liksom inte åt så mycket. Till denna kofta gick det åt 67 gram. Vilket är i princip ingenting. Superbra. Nu
ska vi se här. Och så har vi här. Nu ska jag läsa en gång till här. För ett tag sedan så fick jag nämligen ett meddelande på Instagram från Milla Stickar. Hon har startat en grupp på Facebook som heter så mycket som UFO och restgarnstickning virkning Karl. Jag läser en gång till. UFO och restgarnstickning virkning Karl. Och det är för att man det här året ska försöka sticka upp alla UFO och en hel del restgarner. Jag har ett UFO. Det här började jag alltså med innan jag började podda. Jag tror att jag började med den år 2015. Men jag kan minnas fel, men jag tror det. Den har bott i den här projektpåsen sedan dess. En del kan säkert gissa vad det är. Och en del kanske inte kan det. Men det är i alla fall ett par vantar. Jag har tummarna kvar. Som ni ser så har jag gjort nästan hela tummen här. Men de blev för små. Här har jag till och med gjort hela tummen. Men den är för liten. Vi ska se om jag kan prova den ens. Hej. Med lite våld kan jag knubbla in tummen. Men den är för liten. Den är både för smal och för kort. Så jag måste helt enkelt repa tummarna och göra om dem. Och det här är liksom mitt riktiga UFO. Som jag tänker ska bli klart i år. Och det är ju inte mycket kvar, men det är så fruktansvärt irriterande att det blir fel. Nu kommer det nog ett till. Så de här har jag svurit över väldigt, väldigt många gånger. Och jag kan verkligen, alltså, jag har elever som blir fruktansvärt sura ibland om det blir fel. Man ser hur de så här spänner ihop hela munnen och kryper ihop hela kroppen och bara suddar och blir jättearga. Och jag förstår dem. För det är fan inte kul att behöva repa upp och göra om. Det ska liksom bli rätt från början, eller hur? Mm. Ja. Så de här har kostat mig många svordomar. Men de blir ju inte klara av sig själva, tyvärr. Men jag tänker att den här gruppen ska, att vi ska peppa, det är ju inte min grupp, men jag tänker att det blir lite pepp i gruppen så att man blir klar med sånt här som bara ligger. Ni har nu sett det i andra videos också. Ja, vi har sett det i andra. Men du, kom hit. Då såg det inte ut så här. Nej. Le en gång. Titta, han tappar tänder. Och jag heter Elmer, som jag har sagt i alla andra. Du heter Elmer, ja. Som jag då har sagt i alla andra. Ja, det har du sagt i alla andra. Jag vill att det ska bli imorgon. Ja, jag vet. Varför vill du att det ska bli imorgon då? Då fyller jag år. Då fyller du år, ja. Mm. Nu över till en annan Karl. Och just det, i den här sticknings- och virknings- UFO-gruppen. Så stod ja, men inte där, tyst nu. Så stod det också att det skulle bli lite utlottning och sånt där. Och sånt är alltid roligt. Men nu över till en annan Karl. Och det är Wollenwein som har Yarn Gassen podcast. Hon har ju nu haft i alla fall 2 eller 3 år. En sockkarl. Man ska sticka ett par sockor i månaden i snitt. Alltså 12 per år. Jag har inte varit särskilt aktiv och lagt upp bilder och så i hennes grupp. Men jag försöker att sticka. I år blev det däremot inte 12 par till mig själv. Det blev det förra året. Men jag har 1, 2, 3, 4, 5 par till mig själv. Och ni har ju sett de här alla under åren. Men jag tänker att ni får se dem igen. För nu ska jag börja använda dem på riktigt. Här har jag mina Fergus socks. Det är Yarnesty som har designat dem. Och garnet kommer från Limo Design. Och heter tidningspapper. Och alltså de är så... Tidningspapper! De är så snygga. Alltså det här garnet, Limo Design kommer ju till fårfesten i Kil. Och då ska jag faktiskt köpa en härva till med just den här färgen. För den är helt underbar. Mitt mål har ju varit att jag inte ska använda sockorna som jag lägger i min box och sockskarl-låda under året. Utan när det nya året börjar, då får jag börja använda alla. Men de här har jag faktiskt tjuvanvänt, för de är så himla snygga. För att du är fuskare? Nej, men man får använda. Men mitt mål är att inte använda. Jo, men varför tar du på dig dem? Tyst nu. Jaha, ja. Tyst nu. Då är du fuskare för dig. Här ett självblandade garn och jag bara drog en inifrån och en utifrån så de matchar ju absolut inte. Hälen är däremot stickat i garn från Opal.
Jag kommer inte ihåg vad det här garnet heter, men jag köpte det första gången jag var på syfestivalen. Helt vanliga slätstickade, en ribb där uppe som är 2x2. Stickor 2,25. Sen har jag mina astrakan. Tjoho, och de har jag velat sticka på jättelänge. Och i somras så gjorde jag egentligen det. Det kommer jag ihåg, jag satt på stranden på Öland och stickade. Jag satt i förtältet och stickade. Det såg jag, för jag var med. Du var med, så du såg. Och garnet är från tantkofta, sockblanks. Jag kommer inte ihåg om det är hennes vanliga tricking eller om det är något annat. Men nu ska jag använda dem massor. Och så har jag ett par moray, eller moray, fast jag har gjort min häl med förkortad varm. Och det här är det Camilla Svanlund som har designat. De ser rätt så tråkiga ut när man ser dem så här, men är fina på. Däremot så har jag kommit fram till att gult är inte min färg. Så jag kommer inte att sticka något mer i gult. Så är det bara. Men bebisen kanske får sin fake. Ja, då får det vara när bebisen är så stor och kan bestämma det själv. Inte när jag bestämmer. Och här har vi ett par vanliga slätstickade. Jag lägger in lite resårer precis innan hälen för att det ska liksom sitta bra på foten. Garnet är från Gencom 72, finns på Etsy och heter Party Pastel eller Pastel Party, jag lär mig aldrig. Och det var mina sockor som jag stickade förra året. Mitt sockmål i år, det är dels att sticka 12 par, men också att det ska vara 12 par i olika mönster. Och det finns ju en hel uppsjö med sockmönster, så jag ser inte det som ett problem. Nu måste jag se här. Den hyllan där med rosa korgen, så är det bara sockgarner som är tänkt att bli sockor. Lite där under också till och med. Så garn har jag. Det gick inte att se så bra. Nej, man såg typ ingenting. Nej, det är för att ni sitter i vägen. Eller inte. Och det var det jag hade tänkt att prata om. Nu ska vi dra en vinnare i D-kalen. Elisa får jag idag. Jag drog så jag ingen där. Nej, jag har plockat bort de nuffrorna som inte med. Det var inte så många som var med. Vinnaren kommer att vinna ett valfritt mönster på Ravelry i alla fall. Nej, det var bara 6 med. Ja. Det är inte så många. Nej. För det brukar ju vara väldigt många. Brukar. Brukar. Bra. Ja, varsågod. Nummer 2. Nummer 2 har vunnit. Det är våran storvinnare här. Det är mitt. Igen. Hon har vunnit de senaste gångerna. Och hon har gjort den stolta ekonmamma. Det var jättesnygg. Ja, visst var de snygga. Det är alltså ett par vantar med en ekonmamma och en ekorbebis och ett hjärta. Ni får gå in i gruppen och kolla. De är verkligen superduperfina. Så mitt, du tar och skickar ett meddelande till mig om vilket mönster du önskar dig helt enkelt. Så, och så var då årskalorna klara. Jag tänker att någon kal ska det väl bli under året. Men jag har inte riktigt bestämt mig för vilken typ av kal. Är det någonting annat som vi ska säga? Jag vet inte. Jag har visat alla bebiskläder. Att jag inte kan knäppa koftan i juni har jag inte visat, men jag har berättat. Har du visat de där konstiga bebisbyxorna? Nej, de har jag inte gjort. Jag kan hämta. Ja, de ligger i klärkammaren. Konstiga och konstiga. Jag har googlat fram stickade ullbyxor, eller blöjbyxor. Man ska egentligen, de är mönstret är tänkt till att ha under över tygblöjor. Tygblöjor hoppas jag att jag kan använda. Men jag kommer nog inte att använda ullbyxor. Däremot så har jag stickat sådana byxor. För det kan vara lite tjusigt att ha på. Jag tänker om bebisarna har body och strumpbyxor. Och så drar man på ett par sådana där byxor. Hittar du båda två? De här började jag med. Barnen skrattade gott åt dem. För de ser ut att ha en gigantisk hög midja. Och det ser verkligen ut som att det är det. Stickor 4. Garnet är, vad heter det? Åh!
Det är ett merinogarn från Drops. Jag kommer inte ihåg vad det heter nu. Det står helt still i huvudet på mig. Sen gjorde jag i alla fall ett par till. Och då gjorde jag med lite lägre midja. Och de ser lite bättre ut. De ser faktiskt lite bättre ut. Sen får vi se vilka som sitter bäst på. Ja. Men jag tänker... De som sitter bäst på får den ha. Ja. Men jag tänker med ett par strumpbyxor och en body så under. Så kitty bee. Nej, men de här är det. Ja. Och det här är samma droppsgarn. Det viktigaste är att de har... Alltså det viktigaste är att... Att de hör mig, ja, inte ser mig. Nej, precis. Det är inte så noga. Och som ni ser så skiljer det lite i längd på dem. Men de blir nog fina på. Och då, det har ju varit lite diskussioner om drops. Jag försöker undvika att köpa drops. Jag har aldrig stickat efter deras mönster. För att... Ja, de kopierar ju lite mönster, så är det ju. Och det tycker jag inte är schysst. Jag kan också berätta att jag har stickat klart mina mamelucker sen sist. Men de blev väldigt, väldigt stora på mig. Trots att jag är stor. Och... Jag stickade dem i Campus tvåtrådiga och det var alldeles för stixigt för mig. Så de har fått flytta hem till min mamma. Hon är inte så klikänslig och hon har lite större rumpa än mig. Sen skulle jag också visa vad jag fick i julklapp. För garn. För det var ju nämligen så... Det var vi som köpte. Ja. För hennes pengar. Ja. Dagen före julafton så var allting färdigt här hemma. Och så blev jag så här, men jag vill ha garn i julklapp. Och det visste ju inte jag om Robban hade köpt eller inte. Och jag kan ju inte gå och fråga honom. Det är inte så att han svarar. Så då tog vi helt enkelt bussen upp på stan. Ni fick en liten önskelista av mig. Och så fick ni gå in i garnaffären med mitt kort. Alltså det blev några från Dropsen. Ja, det blev från Dropsen då, men det gör inte. Men det fanns inget annat. Det var Nej, utplockat. Det var utplockat. Jag hade önskat mig ett sockgarn. Och då fick jag detta från Drops. Det är deras droppsfabel, ett självbrandande garn i blått. Och det här ska bli ett par sockor till mig. Eller hur? Mm. Och så fick jag faktiskt ett garn till. De visste ju då om att det skulle komma ett syskon. Visste ni? Ja, ni visste om att det skulle komma ett syskon. Så vi sa det till mig. Fast vi skulle ju inte ha vetat det. Nej, det hade varit kul att berätta det på julafton. Det var det som jag tänkte. Ja, men det blev det lite innan. Mm. Och då fick jag detta Drops Baby Merin. Och jag hade önskat mig garn till en bebiskofta. Och det har jag faktiskt redan stickat i. Det här är till bebiskofta. Ja, det är till bebiskofta. Men jag har ju redan stickat en kofta, säger jag här. Ja, det blir massor över. Jag fick tre nystan. 150 gram. Koftan gick åt 67 gram. Jaha. Så här har vi då mössa, vantar, sockor, tänker jag. Bra. Nu ser vilken har du gjort. Sen fick jag också ett presentkort på garn, som var, det finns två, jag tror det finns tre garnaffärer här i stan. Den ena skickade in er i, och den andra handlade Robban ett presentkort till mig på, och den tredje fick vara utan. Där har jag faktiskt inte ens varit inne, jag har inte hört så gott om den butiken tyvärr. Få ett, du är typ inte av vårt försvinn. Sen har jag också stickat lite på min filt och jag har virkat några rutor tror jag, men det tar vi en annan gång. Nu tar vi och säger hejdå och så ska vi ta och städa undan julen, eller vad tycker ni? Julen! Du får städa undan, jag får städa undan julen. Det är ja, städa. Du får städa undan julen. Du har ju sagt att vi ska gå ut. Ja, ni behöver gå ut och leka för ni behöver springa av er. Hejdå! Hejdå! Ses nästa gång! Ja.